Bästa tips idag kommer vara antagligen att ramla inte där. Ja, men vad fan. Lite fel spår. Ja, det är höga skillnader. Ja. Madda. Första offret. Gick det bra?
Fan, för att se vad man själv klarar av här. Aj. Attackerar. Okej.
Smidig var det. Okej. Det ligger ju en massa skit i vägen naturligtvis. Gör det! Hoppsan, det var en stubbe. Nej, brillorna går ju inte att ha. Fan vad drygt. Thank you.
Aja! Lillfingret, aj!
The real man is a real motherfucker, gonna kick him on down the line. Går det bra? Ska jag hjälpa dig? Ja, jag ska parkera då. Frågan är vart. Oh, shit på halt. Ska du ha allt det med? Nej. Oh, är du loss eller? Jag skulle vilja tro det, jag är inte hundra, men det är alltid natten. Ja. Bara hitta lite land. Det är ingen fara, det här kör du över lugnt. Eller inte. Tittar du på honom för länge eller? Blängde du på? Varför liksom? Nu har... Ja, håll igen så här. Så. Ska vi åka? Vi har fått reda på vad du gör för skit. Jag vet vad du gör för fel. Du har gjort det tre gånger på raken. Nej. Ja, säg det igen. Jag har sett det tre gånger på raken. Ja, det är ju samma sak. Men vad gör jag? Du gasar när du är uppe på... Du drar för mycket gas när du är uppe på trädet. Och då åker arslet. Direkt. Ja, för att jag känner liksom, men fan, nu är jag över och sen bara... Ja, men det är bara för att vara lite snällare på gasen. Okej. Ja, för jag har sagt det tre gånger nu, att du bara zopp. Jag känner ju att det blir samma grej. Ja. Var lite slira mer över istället för att ge precis fullt gaspedal. Kom ihåg att jag tog det förra gången tog jag det här. Nej, jag vet inte. Ja, det ser fan inte värre ut där i alla fall än det. Ja. Ditåt.
Jag såg en motherfucker också. Helt dött. Utan. Gasa! Du, intervju. Yes! Åh, fy fan. Jag ska aldrig mer be om riktig än du då. Vad var det som fel då? The rider. Oh. Jag gasar på fel ställen och fegar på fel ställen. Peace out. Vänta. Ja. Tack. Ja! Jag klarar mig. Ah, vi lägger han där. Det där var en vurpa. Det där var en vurpa, jag håller med. Det var en hål. Ja. Skönt och skönt. Är det vägen? Nej för fan. Jag lär nog få igång. Ja, vi lägger den där ja. Mm-hmm.
inte graciöst och fint. Men vi tog oss upp. Jag vet inte om du borde komma med eller utan oj. Säker.
Oj. Vilken bröstryckare. Ja, det var det fan med.
Calculate a risk, man. Här var det halt. Igen. Ah, fucker. Ja, jag ser att det gick bra för dig också. Ja. Fan vad vi rockar. Rocka, baby.
Inte. Det tog ju tvärstopp, jag tog fart ifrån början, det var dumt. Tänkte ta den på bakhjulet. Ja. Hur går det, Akko? Enjoy here. Vad fan då? Intervju? Ja, spännande. Vad var det som gjorde att du körde fast? Operator error. Tittar du på framhjulet för mycket? Antagligen. Ja, over and out. Ledbandtomat. Oh, jävlar, vad djupt det såg ut då. Det heter jag.
fy fan. Jävlar vad het på gasen det var. Ja, jag var lite rädd där. Bra jobbat, Taco! Nej, jag vart ju skiträdd. Fan, trilla av här då, jävlar! Riktig jävla plockepinn. Du behöver veta vad en klocka är så jag vet vad ska köra. Den är 12:15. En timme och en kvart. Ja, hur tiden går. Är så man har det roligt? Ja, vi kör lite backar då. På chans för fan. Hur snyggt du? Ja, det vet jag fan. Jävla varmkött då. Jag satte fram ljudet så jävla fel. Jag såg att det här kommer aldrig att gå. Nej, det förstår man. Men det är mot ett bra kul om man sätter det på. Ja, det såg snyggt ut är det. Ja, vad bra, vad bra. För en gångs skull. Ja, det var ju fan tvunget att göra det. Det är bra. Stäng av här så stänger vi över där. Kliv av. Så tar vi bara upp här. Så ja. Nu. Studsa här! Bra! Magiska knappen säger jag bara. Inte dit, inte!
sätta dig! Vad fan ska du dö? Lite djupt. Såja, bra, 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 gasa! Och bara hålla en lite. Motherfucker, motherfucker. Come on, baby! Jaha, ja, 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 men där ska vi hjälpa oss åt där då. Om du rullar fram. Oh, bra! Nej, nej, nej. Bra. Tänker du inte alls. Du tänker där. Bra! Kom igen nu. Varsågod. Varsågod.
Skit. Juhu! Var det bra? Det var fränt. Ja, det var fan fränt. Me and Johnny Walker. Eller jag. Mest me. Ja. Träning. Mm-hmm.
Min käraste sitter fast. Kanske ska jag hjälpa henne. Hjälpa mig själv först. Kassa! Piece of cake. Thank you.